Den svänger åt Köpings håll. Svingar runt långt. Och en trea som går för hemmalaget och två nya poäng denna gång från bollen. Klockan under 10. Händer ingenting. Lukas Friberg. Två poäng. Två poäng i perioden. Det kan absolut ske att Jämtland hittar Friberg, tar trean. Den sänker han. Boll in under korgen och Friberg, ja. Jackson till Friberg för en trea. 45. Dramatiskt ut det där och så... Det blir inga, jo, nej, det blir inga poäng! Jo, till sist! Bollen. Ställer Lukas Friberg, stannar, avbruten attack, gör det där riktigt bra. Larsson till Friberg som fintar bort Tyree Gaffer, han är två poängaren. Det är Lennmark som stannar hos Friberg. Friberg, skogar den trea, lyckas också med det. Friberg, lägger den vidare. Larsson Friberg försöker på en trepoängare, lyckas. Friberg för den trean, sätter den, utmanar, passar. Lukas Friberg med en trea. CJ Jackson, Friberg. Som Walker, Friberg tar en riktigt lång trea som han sätter in. Hittar Friberg som lägger in två poäng. Bra gjort av Kopp. Och här går han hela vägen, Friberg. CJ Jackson släpper i precis rätt ögonblick. Det här står ju bara vara två poäng. Friberg. Se till att så blir fall. Larsson, Larsson till Brännmark, Brännmark till Friberg och Friberg hittar det. Friberg nummer ett, men... Vill inte träffa någonting. Och då är det bråttom att skjuta för Friberg eftersom... Vetterbygden, sista möjligheten här, behöver en trea snabbt. Friberg satt ju en sån, han driver hela vägen. Toppar i två poäng, nu är det sex poängs differens. Crossover. Friberg... 6-18, Vätterbygden alltså. Men han snurrar med dem ordentligt där inne.